Så för det kommer jag behöva en machine frame. 4 iron, 2 koppar, 1 guld. Shit, jag har inte guld. Här finns mat. Ja. Ge mig. Nej, jävla äpplen. Kom igen. Åh, äpplen. Nom, nom, nom. Jag kan äta dig också. Oh, han droppade 3. Okej. Okay. Oh, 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 oh! Vilka kamikaze creepers! Vad var det? Vad var det där? Jesus, sitter min hjärta i halsgropen. Var är hålet? Här är hålet. Jump down to safety. Ah, shit, jag lyssnade inte upp detta. Så var det hit. Yes. Och så... Var det ner här ändå? Ja, det var det. Och så plonk. Aha. Nu ska vi se hur mycket som hamnar i lavan. Okej. Okay. Min nya pickaxe klarar sig. Okej. Okay. Det är ett sätt att rensa sitt inventory. Hoppas vi slipper göra om det. Min mat överlevde. Det var en av de sakerna jag var orolig över. Ja, okej. Okay. Ingen spade. Det gör ingenting. Japp, hur kunde han... Herregud. Bort lava, bort. Redstone, det är bra. Det, just det skulle jag också behöva. Så det är bra att jag hittar det. Padabudum. Ah, gud, nej, det var inte guld. Det är en riktig fingersträckare. Det orkar vi inte. Oh, nej. Ah, nej! Vad tusan! Shit! Tack! Så, nu har vi sulfur. Sulfur. Är det där någon annan år? Ja, den är rosa. Jag höll på att missa det. Vända. Så, tack. Wahoo! Okej. Vad är detta? Detta är... Manganese! Manganese. Så uttalar vi det. Yes, inte alls manganese. Eller någonting sånt. Manganese. Wow! Nej, det var inte vad jag trodde. What? Vad är detta? Meteor? Oh, ho, ho, ho. What?
Dude. Så det är en komet? Eller en meteor, förlåt, inte komet. Som en meteor som man säger. Meteorit. Förlåt. Igen. Som har slagits ner här. Oh shit, det finns mycket av det också. Nice. Oh ja, lapis. Behöver verkligen det. Undrar bara hur fasen den meteoriten lyckades slå ner här. För jag vill gärna veta. Där är bara sulfur. Haha, you suck. Wow. Okej. Okay. Iron. Mera iron. Ah, oh, jag höll på att ta bort det blocket. Dum-ti-dum. Silver! Här måste man vara försiktig nu. Det är jobbigt. Ah, led. Med silver, led. Ingen lava, snälla. Tack. Oh, whoa. Ferrous. Oh, nej, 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 nej. Huh. Lava be gone. Prothusium. Nej, jo. Prometheum. Nej. Jo, var inte detta. Prometheum! Jag hade rätt! Haha! Det är ju en jättekonstig inandning där och så märkte det. Ni behöver inte påpeka. Nej, vad ska jag? Ännu fler. 12 stycken har jag nu. Alltså den här armen måste ju för tusan vara bra nu. Jag kanske borde göra lite. Nej, men... jag vill ju... Ja. Vi har en sån här. Okej, okay, right. Okej. Okay. Magnetization. Vad är det? Dra det. Åh, oh, det vore ascoolt ifall det drog till. Åh, oh, ja, det gör! Oh my god, det är så coolt. Så den drar... Åh, oh, och lite störigt. Kom igen, ner i lava. Kan du inte swisha förbi lavan? Oh. Vänta, nu får jag så här. Okej, detta kan bli lite störigt. Jag tänker lämna er här nu. Följ inte efter. Aha, så den visar också. Okej. Okay. Jag kollar här. Där nere nu. Okej. Okay. Behöver iron pickaxe för att hugga led. Hej, är vi Prometheum nu? Prometheum nu. Prometheum, whatever. Ännu mer meter chips. Nam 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 chips. Okej. Okay. Så du borde vi egentligen kunna göra typ brallor också. Hoppas inte de också har typ magnetization. Så att vi typ drar till oss hela jorden.
Ja, guld! Yes! Oh nej, magnetization. Okej, okay. Sure, whatever. vad ska vi offra? Vi offrar potash. Nej, så måste man. Måste man ta sig allt sånt här. Är vi av med det nu? Nej. Potash, försvinn. Vill inte ha dig. Det är inte du. Det är jag. Det är så, okej. Okay, nice. På med skiten igen. Och så. Haha, nu snackar vi. Det var precis det jag var ute efter. Okej. Okay. Nu har jag en pickaxe. Shit, det är värsta parkourbanan. Magnetization, do your thing. Hur lång räckvidd då? Ja, det är rätt lång räckvidd. Rup. Hit. Ta lite sånt. Ta lite sånt. Oh, ho, ho. Potash, nej! Ändå att vi får bara leva med att vi har lite flygande saker runt omkring oss. Här har vi fler meteorite chips. Varför inte vi behöver den där magnetizationeringen? Okej, hur tar vi oss ut därifrån nu? Seriöst. Or. Oh, hell. Jag tror inte jag kan mina den med en iron pickaxe. Borde jag testa? Nej, det känns för segt. Okej, seriöst. Stick! Kan inte se någon. Det var nog inte här vi kom ner. Du måste nå ett längre fram. Där är det. Det här är ändå bra. Nu har vi typ, det är som ett nytt inventory. Bara det att flyger runt omkring och så är aningen störande. Men det vi har alltid med oss dessa itemsen. Det kanske man borde liksom försöka dra nytta av. Blom. Okej, så har vi ännu fler grottor att utforska. Men nu, det är fortfarande dag och jag vill gärna hinna hem. Men det fortfarande är dag. Solsken. Äntligen. Är det ravinen jag ser här på min minimap? Okej. Hoppa bit upp. What var det? Okej.
Det var en bit or av något slag jag inte kan. Oh shit. Nu börjar min röst spricka så. Hem. Or. Måste få det se snyggt ut. Plopp. Okej. Bild hem. Hem. Upp på land, snälla. Vi hinner hem precis innan skymningen också. Det är så väl tajmat så det inte är sant. Det borde finnas ett pris för mig. Okej. Yes! En guld ore. Och sen så kommer vi behöva... Vi kommer behöva, var det? 4 iron. Vi kommer behöva... Faktiskt 2 guldor. Vad har vi guld här där? Och vi kommer att ha 2 koppar. Så nej. Hu, nej. Vad det var guld. Där har vi koppar. Okej. Sen har vi medasium. Alltså jag fattar verkligen inte om man ska få detta. Men vi hittade säkert förr eller senare. Bricks kan man ju ta det. Yes, okej. Jag kommer också behöva smälta 4 stycken såna här. För att få lite glas. Sen kommer vi kommer behöva engines och så. Vänta. Pulverizer. Okej, det är flint. Det har jag inte mycket av. Men det borde jag kunna skaffa. Boom boom. Ge mig. Tackar. Så kilar vi in. Så var det kopparn, ja. Och nej, tvärtom. Så. Vad var det? Vad tusan? Jag hoppas ni hörde det där. Att min volym var tillräckligt hög. Det var värsta smällen. Som just inträffade. Jag tror det är meteoriten, om jag ska vara ärlig. Jag tror det är meteoriter. Men det är svårt att säga. Okej, gud, nu börjar detta bli lite läskigt. Okej. Försöka tänka på annat. Jag ska inte tänka på att mitt hus kommer bli uppsprängt. Okej, nu behöver jag gravel. Eller flint. Man kan inte sätta ut det så nu. Vänta, vi sätter den närmare. Där så. Yes. Nej.
Håll dig. Vad är det som händer? Jag förstår inte hur detta fungerar. Yes, okej, okay, flint. För the flint, den... Sen kommer det vara en piston och så, yeah. Vilket betyder ännu en iron bit, yeah. Och... tre bitar trä, eller vad nu. Och iron... och redstone. Så... Kaboom! Och nu... Pulverizer! Yay! Nu behöver vi engines! Jag vill inte ha några outputs överhuvudtaget. Vi behöver en engine. Ska jag ha råd med... Nej, det har jag inte råd med. Wow, det har jag inte alls råd med. Vad har jag råd med? Sterling engine. Det borde vi kunna fixa. Okej, en bit iron. En bit redstone. Och sen ska vi ha gears. Gears är simpelt nog att göra. Ah, shit vad den ska... Jag nuddade inte ens den slotten. Nej, sluta. Så. Jag behöver lite sånt här. Så. Så, och tre bitar cobblestone. Kablam, nej. Jag behöver en bit sand också. Eller en bit glas. Sen är allt jag behöver en, vänta, ska vi se. Oh, steam engine. Vet inte varför jag reagerar så konstigt på det. Jag får se. Okej, två sparkar. Vi har två pinnar kvar. Så, och så tar vi lite kol. Och vi kan börja med, vi börjar med kopparn. Yes! Börja producera. Vi kan till och med göra fler. Såna engines. Nej. Så. Och så. 8. 11 faktiskt. Smälter med sand. Smälter med järn kan vi göra sen. Det. Okej, vad är det mer? Det är ingenting mer. Vi behöver bara en bit redstone. Och lite trä. Okej, piston. Coming up. Och kaboom. Så. Yes, okej. Okay. Och nu, ifall jag inte minns helt fel, så borde jag kunna, när vi pulverisar koppar, så här för mig att man faktiskt får koppar, får pulverized gold också. Parti om det. Så
Ja, jag har fortfarande inte märkt. Home. Sweet home. Yeah, det är en fin färg. Okej. Så går detta upp nu, eller går det ner? Det känns som att det går upp. Ja, det går upp. Okej, nice. Det är allt jag vill se. Nu kommer jag använda det snabbare, så antagligen kommer den inte kunna hålla igång i det tempot så mycket längre till. Men vi har lite sådana här meteorite chips kvar, så jag kan lika gärna göra klart min rustning. Haha! Mr. Magnetism! Ja, så jag kan... Oh, så jag kan skita i att ha någon... Kan jag ta bort det? Nej, det kan jag inte. Så jag kan lika gärna sätta på magnetism. Och dessa också. Ah, ja. Och sen... Deep Iron! Det måste vi börja skaffa. Och sånt. Men det får bli en annan dag. Jag ska dra nu. Så... Ni får ha det så bra tills vi ses nästa gång. Hejdå! Vi har en del koppar dust, pulverized copper. Thank you. Så jag tror att det är dags att vi börjar smälta det och sen så kan vi hålla på. Jag har ju som sagt en massa koppar. Jag har precis uppdaterat. Och då så, när jag loggade in idag, så fick jag den här boken, Materials and You by Skyla. Och jag tror att det är Tinker's Construct, om jag inte är helt ute och cyklar, som har lagts till.